Kammaren debatterar då svaret från statsrådet Ann Linde, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 254 av Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet, om transnationella företags ansvar för mänskliga rättigheter. Ordet går först till statsrådet. Varsågod. Herr ålderspresident. Lorena Delgado Varas har frågat mig om anledningen till att Sverige inte deltar i FN-förhandlingarna om företags ansvar för mänskliga rättigheter samt vad jag avser att göra för att Sverige ska införa bindande regler för att reglera svenska företags uppförande utomlands. Företag har ett stort ansvar för att respektera de mänskliga rättigheterna, men svaret på frågan är inte en ny konvention utan bättre tillämpning av de befintliga regelverken. Det är bättre att fortsätta slå vakt om FN:s vägledande principer för företag och mänskliga rättigheter som antogs med konsensus 2011 och OECD:s riktlinjer för multinationella företag som uppdaterades 2011. Vi behöver fortsätta att verka för att fler länder antar handlingsplaner om företagande och mänskliga rättigheter, inte minst Ecuador och Sydafrika som är mest pådrivande för den här konventionen. Här har EU gått i bräschen. 16 av EUs medlemsländer har redan antagit handlingsplaner. Sveriges handlingsplan har följts upp och vi fortsätter att titta på de rekommendationer som Statskontoret lämnade i sin genomgång förra året. För Sverige och EU har det i förhandlingarna i Genève också varit viktigt att en eventuell konvention ska vara utformad i linje med FN:s principer för företag och mänskliga rättigheter, de som brukar kallas RUGI-principerna. Till exempel så är det avgörande att alla företag omfattas, inte bara multinationella företag, vilket har förordats av vissa länder som varit drivande i förhandlingarna. Jag vill understryka att om stater fullföljde sitt ansvar så skulle man komma långt i arbetet med företagande och mänskliga rättigheter. En ny konvention som inte är helomfattande eller är förankrad hos merparten av FN:s medlemsländer och som på ett svårmotiverat sätt gör skillnad på olika typer av företag är därför inte rätt väg att gå. En sån konvention kommer inte att få den effekt och slagkraft som vi behöver. Vi behöver öka våra ansträngningar för att försvara och genomföra dess ramverk snarare än att skapa nya normer. Ny lagstiftning kan ha långtgående konsekvenser som är svåra att överblicka. Innan man går vidare är det viktigt att vi skaffar oss en bättre bild av hur den obligatoriska hållbarhetslagstiftningen som nyligen har införts har fallit ut. Vi för en dialog med företag och civilsamhällesorganisationer om till exempel hållbarhetsrapportering för mänskliga rättigheter och företagande. EUs förordning om konfliktmineraler, det är guld, tenn, tantal och wolfram, är ett exempel på detta. I förhandlingarna om EU-förordningen så drev Sverige på för obligatoriska regler för EU-importörer av dessa mineraler så att deras import inte ska finansiera mineralutvärdering som kan orsaka konflikter och enormt mänskligt lidande. Det förslag som Statskontoret har lagt fram är att regeringen bör tillsätta en utredning. Vi fortsätter att analysera det stora antalet förslag och rekommendationer. Sen får vi se hur vi eventuellt tar dessa vidare och på vilka sätt. Vi fortsätter också våra ansträngningar för den så kallade nationella kontaktpunkten NKP. NKP har stark trovärdighet i att hantera olika ärenden som har inkommit. Tack, herr ålderspresident. Tack. Då går ordet till Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack för ordet, herr ålderspresident, och tack för svaret, statsråd Linde. När demokrati och mänskliga rättigheter sätts ur spel minskar möjligheterna att lösa de globala miljöproblemen. Dessa frågor är starkt sammanlänkade. För att nå de globala hållbarhetsmålen så måste näringslivet vara med fullt ut. Så hur får vi företagen att vara drivande i mänskliga rättigheter? Inte bara här, utan längs hela kedjan, från råvara till färdiglevererad produkt.
I den här kontexten menar statsråd Linde att det är bättre att fortsätta slå vakt om FN:s vägledande principer för företag och mänskliga rättigheter. Problemet är att länderna är inte konsekventa eller skyldiga att ålägga företagen sitt ansvar i att agera gentemot mänskliga rättigheter. Ett bindande avtal bör reglera företagens ansvar för hela den globala försörjningskedjan och underlätta gränsöverskridande uppföranden. Fler länder är ovilliga att införa bindande standarder för mänskliga rättigheter på egen hand eftersom de fruktar att detta skulle vara konkurrenskraftig nackdel för sina företag. Däremot skulle enhetliga internationella standarder skapa lika villkor för företagen. Här bör Sverige vara ledande, och åtminstone tongivande inom förhandlingen av ett sådant avtal. Att arbeta för att andra länder ska införa frivilliga nationella handlingsplaner löser inte heller problemet, speciellt inte för transnationella företags agerande. Så trots svaret så undrar jag hur regeringen avser att jobba med transnationella företag och deras ansvar i mänskliga rättighetsfrågor, för jag ser inte hur det kommer att bemötas. Och vore det inte klokt om Sverige bidrar till detta ansvar genom att delta i förhandlingar för ett bindande avtal i FN? Tack. Tack. Statsrådet Ann Linde, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, herr ålderspresident. Sverige har en egen handlingsplan för företagande och mänskliga rättigheter. Där har flera centrala komponenter som borde vara givna för länder som uttrycker ambitioner om hållbart företagande. Hit hör en nationell kontaktpunkt, en obligatorisk hållbarhetsrapportering som är mer ambitiös än de direktiv som EU har, upphandlingslagar, den så kallade visselblåsarlagen och skärpta skrivningar avseende hållbarhet för våra exportstödjande myndigheter. Regeringens uttryckliga förväntan är att svenska näringslivet följer de internationella riktlinjerna i alla länder. Jag träffar företag väldigt, väldigt ofta, och jag tycker att man har en mycket positiv inställning till detta från svenska företags sida. Det är slående att många av de länder som varit mest pådrivande för en global konvention är stater som saknar relevanta nationella handlingsplaner och vars ambitioner för företagande och mänskliga rättigheter ofta ligger långt efter Sverige och EU. Förutom initiativtagarna så är det också andra länder. De här länderna måste ta sitt eget ansvar för företagande och mänskliga rättigheter och inte gömma sig bakom en konvention som är begränsad till transnationella företag. Redan idag så har vi flera privata aktörer som har lämnats ut och kritiserats, vilket i sig fungerar som ett förtäckt skydd för de nationella och statliga bolag som konventionen inte skulle omfatta. Till detta så kommer att flera av FN:s största medlemsländer har ställt sig vid sidan om förhandlingarna. Regeringen har fortsatt höga ambitioner och vill verka för globala lösningar för att komma till rätta med orättvisor, diskriminering och exploatering som finns i skärningspunkten mellan företagande och mänskliga rättigheter. Tack, herr ålderspresident. Tack. Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet, varsågod. Tack, herr ålderspresident. Är det inte bra att länder som av olika anledningar saknar relevanta nationella handlingsplaner för företagande och mänskliga rättigheter är positiva till bindande globala konventioner som rimligtvis även bör innefatta dessa länder? Kan det inte vara så att för en del länder är det lättare att få engagemang för åtagande som gäller alla länder eftersom det blir konkurrens på lika villkor om alla är bundna till samma regler? Vi är idag inte det land i Europa som har ledartröjan i att avkräva ansvar från företag. Till exempel Frankrike antog en egen lag för franska företag som ska ta ansvar för mänskliga rättigheter och miljön. Dessutom deltog Frankrike aktivt i förhandlingarna för ett globalt bindande avtal.
Med tanke på hur nära relaterade mänskliga rättighetsfrågor är till miljöfrågor så är detta ytterst prioriterat om vi ska nå de globala miljömålen. Regeringen förespråkar frivilliga lösningar, men det har inte gett den effekt man hoppas på. Herr ålderspresident, statsråd Linde lyfter den obligatoriska hållbarhetslagstiftningen som en väg framåt. Men så sent som februari i år presenterade Amnesty, Fair Action och Diakonia en granskning på hållbarhetsredovisningen som visade stora brister. Och där rekommenderar man faktiskt, precis som Statskontoret gjorde, en obligatorisk och kontinuerlig konsekvensanalys för svenska företag av deras påverkan i mänskliga rättigheter. Och att man ska införa obligatorisk human rights diligence är något som jag hoppas att regeringen arbetar vidare med. Tack. Statsrådet Ann Linde. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Av flera skäl så menar regeringen att en ny global konvention om mänskliga rättigheter och företagande fortfarande inte är en rätt väg att gå. Det som krävs är bättre tillämpning av befintliga regelverk. Och jag vill erinra om att den hållbarhetsrapportering som vi har inte är frivillig. Den är fastställd i lag. Här handlar det om att få länder att slå vakt om och fullt ut genomföra FNs vägledande principer för företag och mänskliga rättigheter. Den antogs med konsensus av FNs råd för mänskliga rättigheter 2011. Dessutom så måste existerande nationell och internationell lagstiftning och regelverk gällande korruption tillämpas på alla nivåer. I sak så finns det problematiska faktorer som bidrar till min tveksamhet till att Sverige ska skriva på den här globala konventionen. Tidigt så stod det klart i förhandlingarna i Genève att en eventuell konvention skulle bli svår att utforma i linje med FNs vägledande principer för företag och mänskliga rättigheter. Det särskilt problematiska är just att det inte omfattar alla företag utan endast inriktas på multinationella företag. Som ni känner till, och inte minst här i Sverige, så är det både statliga och nationella företag som förekommer i diskussioner och gör sig skyldiga till olika övergrepp om att undanta dem från en global konvention. Det skickar helt fel signal om staters ansvar för sina egna företag. Dessutom så riskerar ju en sån här lösning att skapa ett ojämlikt ekonomiskt spelfält. Vi har från EU:s sida efterlyst mer transparent process, inte minst för att slå vakt om den etablerade praxis som FN-förhandlingar har bedrivit under flera decennier. Sverige närvarade också vid den fjärde förhandlingsrundan och vi bidrog till den gemensamma EU-positionen. Dess huvudbudskap är att fortsätta verka för företagande och mänskliga rättigheter, men inte primärt genom nya bindande konventioner. En del har därför tolkat EUs inställning som en återhållande kraft inom hållbart företagande när det är tvärtom. Unionen står för en ambitiös ansats. Idag har 16 av EUs medlemsländer antagit nationella handlingsplaner för företag och mänskliga rättigheter. EU är också i färd med att utarbeta en omfattande lagstiftning och standardiserad kring hållbara finansmarknader. Och Sverige håller på att uppdatera vår handlingsplan för mänskliga rättigheter för att bli en plattform för hållbart företagande. EU och Sverige är alltså en stark politisk röst för mänskliga rättigheter över hela världen. Tack, herr ålderspresident. Tack så mycket. Då går ordet till Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet, för en sista avslutande replik. Tack, herr ålderspresident. Är det inte så att det fortfarande saknas verktyg för att stater ska kunna hålla transnationella företag ansvariga i fråga om mänskliga rättigheter? Är det inte så att det finns juridiska luckor mellan staterna som måste lösas i den internationella arenan? Om vi nu hade en nationell obligatorisk human rights due diligence och ett globalt bindande avtal, skulle inte det driva utvecklingen framåt i avseende på mänskliga rättigheter och för miljön? Vi pratar oftast om att handeln är ett sätt att driva dessa frågor framåt, men vi är inte villiga att binda oss och respektera det fullt ut.
Det här gör att utvecklingen går väldigt långsamt och i vissa avseenden inte alls. Det här främjar företag som inte respekterar detta utan kanske skriver fina ord i sina hållbarhetsredovisningar. Det företag som däremot jobbar konsekvent med detta, de tvingas konkurrera med globala företag som har en affärsidé om att göra vinster genom att utnyttja människor och förstöra deras levnadsmiljö. Här måste vi ta vårt ansvar och säkerställa dessa företags vidareutveckling och tvinga företagen att konkurrera i andra under andra premisser. Herr ålderspresident, statsråd Linde nämner också att Sverige drev på för konfliktmineralsdirektivet. Men det gäller bara 4 mineraler och bör utökas. Det behövs ett bredare tag. Så vad blir nästa steg avseende detta? Tack. Då går ordet till statsrådet Ann Linde, Socialdemokraterna, för en avslutande replik. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Ja, hade det varit så enkelt som att den här konventionen skulle lösa problemen med företagande och Emma så hade vi naturligtvis skrivit på den. Men vi tror det är tvärtom. Vi tror det är ett skynke att skydda sig bakom för de som faktiskt inte vill hålla reda på sina egna företag och på privata företag utan bara ha det på multinationella företag. En ny lagstiftning, om det ska vara bindande, det kan få konsekvenser som är väldigt svåra att överblicka. Så innan vi tar ett sånt eventuellt steg så måste vi skaffa oss en bättre bild av den faktiskt obligatoriska hållbarhetslagstiftning som vi precis har infört. Vi för oss en dialog med företag och civilsamhällesorganisationer om hållbarhetsrapportering och MR och företagande så att den ska bli mer effektiv. Den diskussionen för vi också med andra länder. EUs förordning om konfliktmineraler det är en exempel på hur Sverige har påverkat. Och vi drev ju på för obligatoriska regler för EU-importörer av dessa mineraler och lyckades med det. Däremot så tror vi inte man ska öppna upp det nu. För det var jättesvårt att få den här konfliktmineralförordningen som alltså blir bindande lag. Och öppnar vi upp den så riskerar vi att förlora det som vi har vunnit. Så att om vi först får igenom det här nu, den är alltså en förordning och ser till den. Så får vi ta ett annat steg men inte öppna upp den för då är risken att det inte blir något överhuvudtaget. Statskontoret har ju lagt fram förslag att regeringen bör tillsätta en utredning för att se hur det har gått med alla de här frågorna. Och vi håller på att analysera det för det är väldigt många förslag som Statskontoret har kommit med. Men vid sidan om det så vill jag understryka hur viktigt regeringen tycker att dessa förslag är. Och vi kommer att återkomma i höst med ännu bättre och nya förslag. Tack, herr ålderspresident. Tack så mycket. Tack. Då tackar kammaren, interpellanten och statsrådet för debatten. Och debatten med anledning av interpellation nummer 254 av Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet, om transnationella företagsansvar för mänskliga rättigheter är därmed.